Stefan Romare är manet här på Arlanda med världens bästa atomviktare i A-klass, Behzad Mahmoudi. Hur känns det att vara bäst i världen? Känns jättebra. Det är ju någonting man har jobbat för ganska länge, så skönt att det är utdelning. Så du gick in i turneringen med förmodligen det tuffaste motståndet du kunde få mot finskan. Kände du att blev det guldkänslor när du lyckades dominera en så pass duktig motståndare? Ja, faktiskt. Hon är ju väldigt, väldigt duktig. Jag har ju tränat med henne förr också, så jag vet ju vad hon är bra på och vad hon är mindre bra på. Men alla var faktiskt duktiga där i divisionen. Hade jag fått någon annan så hade det varit liksom lika svårt att ta sig till guld. Så ja, det var det bra att möta henne, men det hade varit lika svårt att få någon annan också. Liksom. Och du verkade ju kunna få till mer av ditt game i atomvikt än vad du lyckades med i stråvikt förra året. Hur stor skillnad tror du det gjorde att gå ner lite mer och fightas mot tjejer i din storlek? Det gjorde jättestor skillnad. Det kände jag från första gången jag liksom fick kontakt med finskan. Då. Det var stor skillnad. Vi behövde inte slita lika mycket, blev inte lika trött. Alltså man fick till tekniker betydligt enklare än stråvikt och flugvikt som jag också har kört till och med. Så det var stor skillnad och det är nog här jag kommer fortsätta köra mina matcher. Och när det gick då till domslut i finalen, var du övertygad om att du hade gjort tillräckligt för att vinna guldet? Absolut. Rond 1 och 3 var 100% mina. Rond 2, jag tror de gav den till henne och det förstår jag. Hon fick till lite mer än vad jag fick i den ronden. Men det var också i mitten på rond 2 så fick hon in en väldigt bra högerkrok som satt bra på örat. Så efter den så tänkte jag vänta ut rond 2 och så starta om rond 3. Så ja, jag kände så fort matchen var över att det var min match. Jag tror hon också kände det. Och hur kändes det när du fick gå upp på podiet, du fick guldmedaljen, du fick höra svenska nationalsången? Vad gick det för tankar och känslor genom det just då? Det var ju känslomässigt. Som sagt, man har jobbat för det här ett helt år nästan. Så det känns ju liksom väldigt stort att det man gör ändå ger utdelning. Och vad är härnäst för er då? När får vi se världens bästa atomviktare tillbaka i buren? Vad jag vet just nu så blir det i mars, men det kan bli innan också. Jag ska ta någon vecka och bara inte göra ett skit. Och efter det så ska jag planera nästa match. Men vad jag tror just nu så blir det i mars. Inte göra ett skit och kanske fira med någonting speciellt? Mat, vin, spa, har du någon plan? Mat, vila, familj. Bara det. Spa kommer jag nog undvika för jag har bastat så jävla mycket den här veckan. Så ingen spa på typ ett helt år. Jag är så himla trött på det. Men okej, vi ser fram emot att se dig i buren igen. Stort grattis till guldet. VM-guldmedaljören Behzad Mahmoudi från All Stars Gym. Tack så mycket för intervjun. Tack så mycket.